Vi har Prylarna som gör livet enkelt. Sivert, varmt välkommen till IF Elfsborg. Hur känns det här då? Nej, det är fantastiskt att vara på plats. Det var ett hektiskt dygn igår och ja, nu är det bara fantastiskt att äntligen vara här. Ja, det blev lite sent igår. Ja, det var, jag förstod det sånt att det var 3 minuter ifrån deadline, så det var, ja, det var en förfärlig hektisk dag och jag känner att jag är lite sån sliten ändå efter både resa och ja, olika ting. Jag stod ju i ingången på parken som jag snackade med dig om tidigare. Ja, var tätt på att gå in och skulle se kamp där. Ja, så fick jag besked om att allt var i box och jag måste bara komma på tåget. Så ja. Det är inte bara du som tycker det är skönt. Vi tycker det är skönt att du är här givetvis och du gjorde ditt första pass redan nu då. Hur kändes det första passet? Jo, det var väldigt fint. Jag syns det upplägget ser väldigt bra ut och professionellt och gott sammansatt av tränaren, syns jag. Så det lovar väldigt bra. Jag är sinnssykt motiverad till att bara komma igång och spela kamper och kämpa om poäng. Nu flyttar du från Danmark till Borås och IF Elfsborg. Vad visste du om Elfsborg innan du flyttade hit? Jag har ju snackat med lite olika svenskar som jag spelat i lag med och jag har ju följt sån delvis med på Allsvenskan tidigare, för ja, så jeg vet at det er en tradisjonsrik klubb som har ja, vunnet masse opp igjennom, så vi vil jo selvfølgelig prøve å oppnå det igjen, sant? Så jeg har jo lyst til å være med på denne reisen, kan du si. Så bare hørt gode ting om Elfsborg, og det jeg føler jeg har fått bekreftet veldig mange ting. Godt å høre. Tidligere spill i norske Vålerengen og Brann, og nå nærmest fra oss i Horsens. Hvorfor ble det just Elfsborg? Nei, det var på en måte når jeg fikk høre om Elfsborg så, og de planene de hadde for meg, så synes jeg det hørtes vanvittig spennende ut, og forhåpentligvis kan jeg få mitt beste ut. Det høres ut som de har sett de ferdighetene jeg har, og ja, det lover godt for at ja, jeg kan få ut mitt potensiale. Det håper jeg virkelig. Så, ja. Om du skulle själv beskriva dig som spelare, defensiv mittfältare har vi redan presenterat dig som, men på plan, hur ser du ut? Ja, nej, jag är ju en defensiv mittbanan, en ganska allround spelare som på en måte ligger och däcker rum och vinner dueller och käftar och smäller lite. Det är lite sån den rollen jag har haft och som en sån hållande mittbanespelare, så ja, det är en typisk sexa-spelare. Härligt att höra. Vad har du för förväntningar på din tid här i Elfsborg? Nu har du skrivit på för några år här då. Ja, nej, det är stora förväntningar självklart om att vi ska ta nya steg och ja, komma oss närma oss toppen självklart. Det är ju alltid målsättningar, så ta steg kvar dag och på träning och utveckla sig kvar dag och bli lite bättre. Det är liksom vi måste börja där. Gott att höra. Sen kväll igår, träning idag, tidigt idag och så match redan på måndag. Till sist, vad är känslan inför den här matchen här mot Östersund på hemma på Borås Arena? Ja, nej, det blir fantastiskt och ja, för så här med publikum och den ramar runt kampen, det glädjer mig bara till. Tack så mycket. Välkommen hit. Tack.